I det här programmet får vi genom utbegärd mejlkorrespondens inblick i hur vänsteraktivister agerar inom Stockholms universitet för att kicka en meriterad person och hur samma aktivister kan utnyttja universitetets resurser för spaning och politisk aktivism. Vi får också exempel på hur samma kretsar förmår polisen att genomföra ett till synes omotiverat och brutalt gripande utan att presentera anmälan eller annan relevant information. Välkommen till lördagsintervju med Sveb TV. Jag heter Mikael Wilgert. Med här i studion idag har jag Biljana Martinovsky. Välkommen. Tack. Vi ska tala om det gripande på Arlanda som hon och hennes man blev utsatta för. Och vi ska tala om vad som händer inom vårt rättsväsende. Men innan vi gör det så tänkte jag be dig ge en kort presentation av dig själv. Jag heter Biljana Martinovsky. Jag är docent i data-människa-interaktion från Stockholms universitet sedan 2013. Jag är också doktor i språkvetenskap från Göteborgs universitet sedan 2000. Jag har arbetat i institutionen för kreativa teknologier i USA, California, Institute for Creative Technologies, University of Southern California. Jag har undervisat tusentals studenter i alla dessa ämnen och har författat kanske mer än 30 artiklar, publicerade artiklar plus många deltagande i vetenskapliga konferenser inom ämnet virtuella agenter, språkvetenskap och gruppbeslutstagande och förhandlingar. Ja. Och du är docent i lingvistik. Jag är docent i data-människa-interaktion och doktor i lingvistik. Och docent, det är den högsta titeln man kan ha egentligen i forskarvärlden. I den akademiska titeln, ja. Den högsta man kan ha. Och du var i USA, du forskade i USA under 7 år. Ja, där forskade jag inom virtuella agenter. Och virtuella agenter, jag skulle tro att de flesta inte känner till så mycket om vad det är. Men du berättade innan vi satt oss här att det handlar om att förstå språket och interaktionen mellan människor. Och att det är sånt som du har beskrivit som ligger till grund för det som vi kanske upplever som artificiell intelligens. Ja, så det är artificiell intelligens. Virtuella agenter är simulation av mänsklig interaktion och mänsklig kognition. Så vi simulerar mänsklig interaktion, mänsklig kommunikation och mänsklig kognition. För att det är ett sätt att kommunicera med människan och göra saker med människan. Kommer de bli så mänskliga de här så att vi inte kan skilja på en människa och en virtuell människa? Ja, alltså en det tror jag människa. är möjligt. Ja, och det tror jag. Det här är institutionen där jag arbetar tillsammans med andra forskare som David Traun till exempel och Stacey Marcel och Jonathan Cratch som jag mest kommunicerade med och jobbade med. Det är väldigt nära att komma fram till en interaktiv simulation av mänsklig interaktion som är så bra att på distans kanske är omöjligt att se om det är riktigt eller inte. En sak man märker faktiskt är, när man jobbar med media så här, det är att även små harklingar och olika sådana här små ljud som man inte alls tänker på har ganska stor betydelse i samtalen. Ja, precis. Var det sånt som du har studerat? Ja, jag har studerat väldigt noggrant mänsklig interaktion i domstolar. Och min avhandling handlar om studier av
aktiviteter och kulturer. Alltså relationen mellan kultur, språk och aktivitet. Aktivitet, då menar du vad man gör eller vilken situation man är i. Så till exempel interaktion i domstolar. På engelska heter det forensic linguistics. Där studerar du in stora detaljer, funktionerna av repetitioner i interaktion och reformuleringar av yttranden. Vad har de exakt för funktioner, varför folk formulerar någonting, varför de upprepar det, när de upprepar det, hur de upprepar det. Det här handlar om talspråksinteraktion. Men även små skillnader som man inte ens tänker på kan ha en betydelse. Det är precis det som vi är intresserade av. Vi är precis intresserade av det som man inte tänker på. Allt som man gör omedvetet är mest intressant. Därför att där finns det ingen kontroll över det som händer. Utan de delarna av interaktionen som inte är kontrollerade är de delarna som är mest intressanta att studera i dessa sammanhang. I mitt fall så var det koncentrerat på en funktion, en språklig funktion, och sen se hur den realiserar sig i en specifik aktivitet över olika kulturer och olika språk. Resultatet var då att just de omedvetna delarna i interaktionen, att det är aktiviteten som betingar kommunikationen mer än språket och kulturen. Så alltså där har vi människor i olika kulturer och olika språk ett gemensamt beteende som vi inte tänker på, men som vi skulle kunna känna igen då hos andra personer med en helt annan kultur. Men du, kan det också användas för att detektera om någon talar sanning? Ja. Okay. Det kan man göra. Så när vi pratar forensic lingvistik, då kan det handla om det? Det kan handla om det. En hel del handlar om det. Om lögndetektorer och sånt. Till exempel jag studerade någonting som jag kallar för mitigation theory, eller mitigation framework. Och det är det som jag blev känd för. Och den publicerades i olika encyklopedier till exempel. Hur folk försöker att försvara sig i olika situationer. Hur de försöker att förmilda omständigheterna. I argumentation så att säga. Ja, precis. Men inte bara i domstolar då, eller var det just i domstolar? Jag studerade i domstolar, men sen kan man applicera det i andra sammanhang. Till exempel, vi hade nu en introduktion, du introducerade oss. Nu är det en andra delen av och nu tänkte du på det här samtalet? Ja, till exempel det så samtalet. Du tänker lite grann utifrån alltid. Du tänker hela tiden på det, vad som händer i samtalet. Just nu till exempel, om vi ska simulera det, alltså om vi ska analysera, först transkribera det som vi säger. Då måste jag transkribera hur många gånger dina ögon rörde sig på vilket sätt. Om du blundade, om du tittade åt vänster, åt höger, om dina ögon öppnade sig mer eller mindre, om vissa rinkor aktiverades eller inte, var exakt. Hur du rörde huvudet upp och ner, det kallas för feedback. Men allt det här egentligen, när du har jobbat med det i din forskning, då har det handlat om att sen kunna återskapa det här, men på konstgjort sätt. Det jag gjorde här i Sverige när jag skrev min avhandling för Göteborgs universitet handlade bara om mänsklig interaktion. Jag var intresserad bara av att se hur folk gör saker och ting och vad det omedvetna aspekten av precis hur vi skapar mening i interaktion, hur vi förstår den andres beteende och vad är för missförstånd som kan uppstå och så vidare. Och sen också metodik, utveckla metodik för att kunna studera kvalitativt interaktionen, men också kvantitativt på en väldigt detaljerad sätt. På grund av att det var väldigt detaljerat
studie så blev forskare som jag aldrig hade träffat från USA intresserade i det jag skrev, och de bjöd in mig, stor överraskning för mig, att jag skulle kunna medverka och skapa de här nya virtuella virtuella människosystemen. Så du har blivit en auktoritet egentligen inom det här området? Jag kan säga att jag har jobbat på den här institutionen som är en auktoritet inom det området. De forskare som jag nämnde nu är auktoriteter inom det området. Jag blev det genom att arbeta med dem som först och främst inom det som kallas för natural language processing. Men också med studier inom kognitiva funktioner, till exempel känslor. Okej, det här var inte det vi bara skulle prata om, så, men du har jobbat med något väldigt intressant. Och du berättade också att din avhandling, den var tryckt i 50 000 exemplar. Ja, den var tryckt i 50 000. Och den är på väg in i en ytterligare tryckning. Det finns en ny version som kommer att bli berikat av mina studier efteråt, efter avhandlingen, som kommer att publiceras av Springer. Jag har kontrakt med dem att publicera det. Och det kommer att publiceras i större mängder, för att det ska användas för utbildning också. Inte bara och du berättade också att det här är ju lingvistik. Du jobbar ju inte med programmering, men de här modellerna och ramverken som du tar fram, de används då av programmerare som tar fram Siri och olika sådana här produkter som vi möter i vardagen allt mer, och som vi kanske ibland skräms av också, för att de helt plötsligt är med i vårt samtal och utan att vi har förstått det riktigt. Ja, men som sagt, vi måste gå vidare till men det var en introduktion av dig själv i varje fall, och vad du har jobbat med. För det känns viktigt att förstå lite mer om vem du är i varje fall. För att det som det kanske har skrivits mest om, det var att du råkade ut för en väldigt obehaglig händelse på Arlanda. Vad var det som hände? Jag blev gripen av flera beväpnade poliser utan att veta varför jag är gripen. När jag var på väg tillbaka från semester med min partner. Det var en chockerande upplevelse. Vi hade ingen aning vad som händer. Varför är vi där? Varför de griper mig? Varför de håller mig under armarna? För de grep dig på Arlanda. Ja. Och ganska bryskt. Du har berättat tidigare att det var en hel mängd med beväpnade poliser. Och det kom den ena patrullen efter den andra. Ja. För att faktiskt gripa dig och föra bort dig. Gripa mig av alla andra människor i världen. Gripa mig. För mig en väldigt våldsam handling. Utan någon förklaring. Utan någon motivation överhuvudtaget. När den tredje patrullen kom, då sa en man då att vi griper dig och nu ska vi till förhör. Ja, men vad handlar förhöret om? Vad har jag gjort? Det är ingen förklaring. Nej, men de tog med dig och vad tog de det då? Och vi ville att vi hann ju under tiden de samlades ringa en advokat som sa till oss att jag har rätt till vittne på förhöret. Men polisen drog mig ifrån min partner som kunde ha varit vittne, som ville vara vittne. Jag ville ha vittne, han ville vara vittne, jag har rätt till att ha vittne på förhöret. De drog mig därifrån våldsamt under armarna och gjorde en sån här body search på en för mig våldsamt sätt att behandla min kropp. En kroppsvisitering. Visitering. Med kläderna på utanför, alltså de hade öppnat dörrarna och jag var redan utanför precis innan jag skulle gå in i en av bilarna. De hade en buss och så här, det var också en bil. Så det kändes som att de griper en terrorist eller någon som har gjort en explosion någonstans. Jag kunde inte förstå någonting av det hela. Jag hade precis avslutat en semester och hade simmat i havet i flera dagar. Jag kanske skulle säga det innan vi går vidare att Biljana hon har
ifrågasatt och tittat närmare på mängden av gruppvåldtäkter som pågår i Sverige. Ja. Och hon har engagerat sig i frågan och verifierat information i det området. Och när du blev gripen, du visste inte som sagt vad det handlade om. Du visste inte om det hade någonting med det att göra eller någonting. Men sen när de tog det, de grep det, de förde det till Solna i hög fart, har du berättat. Vad hände där? Jag fick sitta där i flera timmar. Jag vet inte hur många timmar, det var ju 9, ungefär klockan 9 de grep mig. 9 på kvällen? 9 på kvällen. Och det var efter midnatt då jag blev förhörd av 2 män. Innan de förhörde mig sa de så här: för det här brottet behöver man inte ta DNA. Men i det här fallet, just i det här fallet, har åklagaren bestämt att vi ska ta DNA på dig. Det här var kanske en av de värsta upplevelserna i mitt liv. Jag har varit utsatt för våld av en man i 2014 som nästan bröt min rygg, skadade sista kotan av min ryggrad. Och när jag försökte få hjälp av polisen och ringde dem många gånger, de vägrade att komma dit. Och när de väl kom dit så skrek polisen mot mig precis när jag ville anmäla brottet: håll käften, lyssna på vad jag säger, ring om det händer något nytt. Sen dess, jag har inte haft någon vidare kommunikation med polisen för att jag känner att de bryr sig inte om mig. De brydde sig inte om mig som en kvinnlig offer av en väldigt våldsam brott med enorma konsekvenser för mitt liv och för mitt arbete och för min hälsa. Nu sitter jag igen, polisen, den här gången gripen av polisen utan att veta varför. Och nu ska de ta DNA från min mun utan att jag ens vet varför och vad jag är anklagad för. Men när jag ville, de skulle gripa en person som har begått brott direkt mot mig och det finns vittnen runt omkring och läkarintyg, då ville de inte göra någonting överhuvudtaget, skrek mot mig istället för att gripa honom. Du berättade innan vi satt oss att det där var en situation som låg då 5 år tillbaka i tiden ungefär, och det gällde en relation till någon författare som en väldigt känd person som du samarbetade med i Europa, precis, som jag samarbetade med och som fullständigt oprovocerat, utan någon anledning, precis efter en ryggoperation jag hade fått på akuten i Göteborg, plötsligt attackerar min rygg och gör en enorm skada. Men det har inget med det här att göra, men det som det har att göra med att din upplevelse av polisen. Och det var någonting som du alltså återkallade det minnet av då i samband med att du blev. Men då kom du till Solna, du blev förhörd vad hände sen då när du hade blivit förhörd? Alltså det jag märker där är att alltså efter att jag har blivit gripen på det här sättet, sliten av min partner, vet inte vad som händer med honom. Jag fick inte ha någon vittne, jag fick inte ha någon advokat, driver någonstans, jag vet inte var jag är. För han blev kvar på Arlanda? Han blev kvar på Arlanda, jag vet inte vad som hände med honom visste jag inte egentligen. Nej, han visste inte vad som hände med dig. Nej, han visste inte vad som hände med mig. Men där så att du blev förhörd och när blev du sen släppt därifrån? Jag blev släppt klockan 1 på natten efter förhöret. Förhöret hände efter DNA-topsningen som de kallade det. Och då en av poliserna efter det här läste till slut varför jag är där. Vad var orsaken? Då sa han så här: du är här därför att du misstänks för förtal mot Kajsa Klein på Twitter som orsakade hennes ofrid. Du får bara ursäkta, du skulle inte nämna hennes namn. Jag får inte det, men nu är det citat.
Så jag kommer inte att nämna den här personens namn längre. För att vi vet inte vad jag anklagas för egentligen. Det är det som jag hörde. Det är det som polisen sa till mig. Så din advokat har avrått dig från att nämna den här personens namn. Men du kan göra det eftersom du citerar bara vad polisen säger. Det är det enda jag har hört om varför jag behandlas på det här sättet. Då måste jag åtminstone ha rätt att säga vad polisen sa till mig. Och det är det som de sa. De sa de här orden. Jag kan fortfarande inte förstå vad jag anklagas för. Är det förtal på Twitter? Är det ofredande på Twitter? Jag har aldrig kommunicerat med den personen. Nej. Jag har aldrig träffat henne. Jag har aldrig skrivit till henne. Jag har aldrig ringt den personen. Varför jag topsas, alltså DNA har tagits från min mun för någonting som de påstår att jag har gjort på Twitter. Jag tror att jag är den enda personen i världen som har DNA topsats för anklagelse om de har skrivit någonting på Twitter. Men där blev du blev gripen, du blev tagen till förhör, du blev DNA-testad och efter 4 timmar så släpps du ut på gatan. Ja, jag släpptes på gatan. De gjorde inget. De förhörde mig, de frågade mig om jag förnekar brottet. Jag hade instruktioner från advokaten att inte säga någonting. Så då hade du fått kontakt med advokat? Vi ringde när vi var på Arlanda och vi var omringade av patruller och de samtalade med varandra under tiden. Vi hysteriskt ringde olika telefoner och sökte hjälp. Och fick kontakt med den advokaten som svarade och han sa till oss att jag har rätt till en vittne. Säg att du vill ha en advokat, säg mitt namn. Jag sa det. Jag fick inte ha en advokat. Jag fick inte ha någon vittne. Det enda jag hörde, det var jag hade ingen telefon med mig men det var min partners telefon, var att jag får inte säga någonting. Det sa advokaten, säg ingenting. Och det gjorde du inte heller. Jag sa inget, det enda jag sa var hans namn. Alltså jag upplever det här som våld. Var de våldsamma under hela den här processen? Var de våldsamma? Det var våld. Att hålla mig under armarna, att driva mig ut. Jag har inte gjort något motstånd. Var de ute i princip? De bar mig ut, ja. Från flygplatsen? Från flygplatsen utanför. Och sen gjorde den här kroppsvisiteringen på för mig väldigt aggressivt sätt. Och när de grep dig då och mer eller mindre bar ut dig, var det andra människors åsyn? Ja, det var andra människors åsyn hela tiden för att folk frågade sig, folk som vi hade träffat under resan, de frågade sig varför tar de henne? Ja, det var lite konstigt att bli gripen så här väldigt uppenbarligen framför många andra människor som kände mig. De kanske undrar vad som händer och vad har hon gjort? Vad är det för brottsling som finns där? Ingen rök utan eld, tänker man ju ofta. Precis. Men du berättade innan vi satt oss här att de transporterade dig i 157 km i timmen in till Solna. Skrämde mig ordentligt där. Ja, och det där påminner ju om någonting som Carl Hedin berättade i ett av programmen här. Där han blev gripen. Han blev ju inte släppt efter 4 timmar utan han fick sitta i en isoleringscell i 31 dagar. Men även där så körde de med väldigt hög fart in till Stockholm. Varför hade de så bråttom? Jag förstår inte det här. För mig det här är misshandel. Om det händer någonting, om de kör så snabbt och de som egentligen borde bry sig om lagen bryter mot lagen gång efter gång. Bryter mot lagen om mitt rätt att ha ett vittne. Bryter mot lagen om hur snabbt man kan köra på motorvägen. Min egen säkerhet. Alltså min säkerhet. Jag var så orolig för mitt liv. Tänk om det blir en olycka nu. Men då under det här förhöret, då kom det fram att du var misstänkt för förtal. Hur hänger det ihop? På vilket sätt skulle du ha förtalat henne? Eller Ingen aning. Men om vi går tillbaka lite i tiden här. Och innan du blev gripen och så
så har du berättat att om vi går tillbaka lite i tiden så du blev mer eller mindre av med ditt jobb. Ja. Du har jobbat med forskning och den är ju anslagsfinansierad och helt plötsligt så blev du avförd från all vidare fortsättning vid Stockholms universitet. Ja, exakt. Vad var det som hände? En dag, alltså 18 september 2017 fick jag ett brev av min kollega och chef på institutionen på den tiden, Uno Fors, som jag har samarbetat med i flera projekt. Som skrev till mig i det här brevet att jag diskuterar politiskt känsliga ämnen på Twitter. Och han upplever att det här är farligt för institutionen. Jag får inte diskutera politiska ämnen på Twitter enligt honom och därför tar han bort mig från institutionen. Jag hade en forskaraffiliering som den heter. Jag har undervisat där i flera år. Många studenter. Examinerat väldigt många studenter på olika nivåer eftersom jag var docent så kunde jag examinera också på masternivå. Plus projekten och jag hade organiserat en konferens där dessutom. Det var väldigt chockerande att få det brevet. Jag kunde inte riktigt förstå det. Men hans e-post inkluderade en bilaga. Och den här bilagan bestod av en retweet av en sida som heter gangrapesweden.com som handlar om den här sidan förde statistik över gruppvåldtäkter i Sverige. Gangrapesweden.com förde statistik. Så där kunde man, den som var intresserad av hur många gruppvåldtäkter som hade skett eller som sker i Sverige, där kunde man gå in där och titta. Man kunde gå in där och titta och man kunde läsa även domen. Alla domar var de som hade fått någon dom överhuvudtaget var publicerade där när det gäller just gruppvåldtäkter. Och jag var nyfiken om den här sidan redan i april 2017. Jag hade kollat och dubbelkollat om det som fanns på den sidan, de domar som fanns och den statistiken som fanns där, om den var korrekt. Och det jag gjorde var att jag kontaktade alla svenska domstolar och det är 43 domstolar och bad dem att skicka målsförteckningen över alla våldtäkter i Sverige så långt tillbaka som möjligt. Det var ju 5 år de kunde skicka tillbaka. Och då kunde jag se målsförteckningen för varje fall som var publicerat på den sidan och se om det stämmer. Och det stämde. Alltså du verifierade då att den här informationen på den här sidan som handlar om gruppvåldtäkter, att det faktiskt stämmer, att det stämmer med den publika information som du kan få ut från domstolar. Precis. Och det här gjorde du berättade innan här att det här gjorde du innan Joakim Jonasson gjorde sin studie. Innan han gjorde sin studie. För det har vi berättat om tidigare och det skulle jag verkligen rekommendera alla som inte har gjort det ännu. Se Joakim Jonasson, intervjun med honom som ligger här på Sveb TV. Han har ju gått igenom mer än 5000 sexualbrottsdomar och granskat dem närmare och hur fördelningen ser ut av förövarna där. Och det är en skrämmande läsning. Det är en skrämmande läsning. Och du hade då, innan det här så hade du då granskat de här. Och det jag fick från domstolarna var målsförteckning, det vill säga inte bara de som har fått dom utan de som har gått vidare till som har fått ett målsnummer i alla fall. Alltså det är inte bara anmälda våldtäkter utan det kan vara vilka våldtäkter som helst. Det kan vara barnvåldtäkter, väldigt många barnvåldtäkter. Det kan vara gruppvåldtäkter, det kan vara som de kallar det för våldsamma våldtäkter. Våldtäkter är alltid våldsamt men det kan vara också andra saker som till exempel användning av knivar och andra former av våld. Och det som jag fick från alla domstolar, antingen på papper eller som e-post, var ungefär 50 000 fall.
Det var så många som jag skickade till dig. Och det var under 5 år, 50 000 fall. Ja, under 5 år. Mm. Ja, jag printade faktiskt ut den och det var en ganska tjock lunta med olika mål. Ja, det här är bara från en. Det är bara från en. Och nu är det här bara fram till 2017 då. Ja, precis. Så att det är lite föråldrat och situationen har förmodligen inte blivit bättre tyvärr. Det har blivit värre och mer. Ja. Så, men det här hade du grävt till, du hade verifierat det. Någonting som vem som helst måste få göra naturligtvis. Vem som helst kan göra det. Mm. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en partipolitiskt obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare för ekonomiskt stöd. Notera att vårt nya Swish-nummer är 123 535 8692. 2017 18 september får jag det här brevet från Unofors som säger att jag stängs av från Stockholms universitet. Min CV togs bort. All samarbete, all kommunikation, allting avbröts den dagen. Utan vidare. Men du har sen fått fram vad som har fått honom att fatta det beslutet. För han var din chef då egentligen. Han var i min det chef, ja. Och han var också den som hade godkänt din docent. Ja, det är han som hade godkänt min docentur. Ja. Så helt plötsligt så är du avförd. Det du fick fram sen, det var att det här var organiserat. Det handlade om jag här, om den här gruppen. Och det visar sig att det är en organisation som svärmattackerar användare på sociala medier och stänger ner deras konto om de inte tycker om det som sägs där. Och det var en stor organisation, mest på Facebook. Då var det intressant, om de stänger ner media och konton på Facebook, kan det vara så att de också kontaktar institutioner och förtalar människor till deras arbetsgivare, som i mitt fall. Är det möjligt att det är det som har hänt? Han säger ingenting i själva brevet. Nej. Han nämner inte någonting i brevet, utan han bara säger att jag får inte diskutera politiskt känsliga ämnen. Det var en bilaga där i hans e-post, och den här e-posten visade en retweet från Gangrave Sweden. Och Gangrave Sweden hade skrivit att den kvinnan, hennes namn, att hon är kommunikationsstrateg för en organisation som heter Jag är här. Då börjar jag undra vem den personen är. Jag har ingen aning vem den personen är. Då visade det sig att det är en journalist. Eller åtminstone hon har publicerat i Aftonbladet. Hon har publicerat i Open Democracy. Då bestämde jag mig att faktiskt begära all korrespondens inom universitetet för att kunna förstå vad som har hänt och varför. Så begärde jag korrespondens inom Stockholms universitet som innehåller mitt namn. Antingen som Biljana eller Martinovski. Det är allt jag skrev. Jag vill ha korrespondensen. Och då fick jag... Ja, vad fick du då? Då fick jag veta att den personen, den kvinnan, har skrivit många brev. Hon har skrivit brev till min chef, Unofors, och begärt att han tar bort mig från institutionen och inte legitimera mig, därför att hon påstår att jag är right extremist nazist. Högerextremist och nazist. Men hon anklagade dig på grund av att du hade då verifierat informationen på... Jag har ingen aning varför hon anklagar mig. Hon säger att jag har... hon har tydligen skickat retweet där mitt konto ställer... Det här kontot som har mitt namn ställer frågan... klart och tydligt ställer frågan: är det möjligt att vara anställd på Göteborgs universitet, på Stockholms universitet och samtidigt
stänga ner andras åsikter eller uttalanden i media. Det var en fråga som kontot ställde, och det är det enda kommunikationen om den här kvinnan hittills. På grund av den här har hon sagt att hon har anmält mig, för att kontot på Twitter har mitt namn, att hon har anmält mig personligen till polisen och kontaktat pressavdelningen på Stockholms universitet och säkerhetsavdelningen. Och då började en enorm korrespondens mellan henne och anställda på Stockholms universitet kommunikationsavdelningen. En person som heter Nyman och jag tror att den andra heter Per Larsson. Hon begär att de skulle göra en politisk bevakning av mitt namn. Det vill säga att de ska Stockholms universitet ska observera mitt namn var den förekommer. På alla sociala medier, alla medier privat, som privatperson. Alltså jag är inte anställd där längre, jag har ingenting med dem att göra. Då börjar de att göra en politisk bevakning av mitt namn av absolut okända för mig orsaker. Bara på grund av den här frågan som har ställts i en retweet tydligen. Sen 21 september, direkt efter det att jag togs bort från universitetet i Stockholm, samma dag som hon skrev till dem. Hon skriver samma brev där hon säger att jag är polisanmäld och att jag är högerextremist som har retweetat sidan Gang Rape Sweden. Hon skriver det till chefen på en annan institution som jag har jobbat med, som jag känner väldigt väl på många år, och på Göteborgs universitet. Och hon anmäler mig där och vill att de ska ta bort min CV och inte ha med mig att göra längre. Den personen ställer en fråga till henne och säger hon behöver inte vara högerextremist om hon retweetar någonting om våldtäkterna i Sverige. Och då svarar hon till honom att hon är ju alt-right därför att Stockholms universitet etablerade och upptäckte att hon tycker om Putin och möjligtvis Trump. Och sen PS. Jag föreslår att du tar bort henne och all information om henne från den institutionen. Institutionen för tillämpad teknologi. Det är alltså ofattbart för mig att Stockholms universitet skulle då karriärsmörda mig på grund av att någon påstår att jag tycker om Putin eller Trump. Det är ju inte seriöst, det är infantilt att överhuvudtaget diskutera det. Aldrig har någon frågat mig vad jag tycker, vad jag verkligen tycker. Och att ta bort hela min forskning försvann. Jag kan inte få någon anställning någonstans. Jag kan inte få någon forskningsprojekt längre i Sverige, även om jag försökte. Så att om vi skulle försöka sammanfatta för tittarna här då, så om jag förstår det rätt, så du engagerade dig för att verifiera detta med gruppvåldtäkter. Du kom fram till att det stämde. Ja. Och du ställde en fråga om en person om hon är det rimligt att en sån person som vill tysta folk ska jobba på universitetet. Och allt det här ledde till att hon började förtala dig i hela organisationen. Hon hade tydligen en väldigt massa kontakter inom universitetet. Och inte bara i Stockholm utan även i Göteborg. Och det här i sin tur då, det resulterar då i att polisen anklagar dig för att ha förtalat henne. Och de griper dig på Arlanda när du kommer från din semester. Ja, plötsligt, när jag läste att hon har skrivit till mina chefer och kollegor att jag är polisanmäld, så jag faktiskt tog en promenad till polisen
själv och frågade kan ni kolla vad jag är anmäld för. Och det här var innan du blev gripen? Det var 2017. Mycket innan, det var februari-mars 2018. Då gick jag till polisen med all korrespondens, många sidor. Och jag ville visa, här påstås att jag är polisanmäld för att vara nazist, högerextremist. Kan du snälla se vad är jag faktiskt anklagad för och vad är jag anmäld för? Och då tog de min ED och det fanns ingen anmälan. Jag har aldrig varit anmäld, det fanns ingen anmälan. Och då var jag helt chockad. Alltså inte bara att man skriver de här breven och sen vill att det ska vara hemligt. Hon skriver till Uno Fors, du ska inte nämna mitt namn. Han säger att han inte skulle han ska aldrig nämna hennes namn. Nej, så hon agerar i det fördolda, hon skickar mejl som ingen ska känna till utöver mottagarna. Så att det är ju uppenbart att den här strategin har varit framgångsrik. De har ju uppnått det de syftade till. Jag har ingen aning om de har gjort det här tidigare. I mitt fall, jag vet inte vad de trodde att jag skulle göra. Trodde de att jag skulle begå självmord? Men du, en sak i det här nu som är oerhört skrämmande, det är ju alltså att den här typen av grupper, de agerar i det fördolda, de agerar på Facebook, men inte bara det utan på andra sätt genom sina personliga kontakter för att skada människor. Hur är det möjligt att en sån person och en sån organisation kan få polisen att gripa dig? Finns det någon anmälan bakom det gripandet? Tydligen, vi vet inte någonting. Alltså nu är det så här att jag och min advokat begärde alla handlingar. Och till exempel om polisanmälan eller åtminstone veta vad jag är anklagad för och misstänkt för att det är väldigt oklart vad det här betyder. Förtal eller ofredande eller både och. Vad skulle det betyda? Jag har aldrig kommunicerat med den personen. Men de sa till dig när de grep dig att vi griper dig för att du har förtalat och ofredat. Nej, de sa att de griper mig utan att säga, så de visste inte vad det var för brott. De sa att du ska till förhör. Ja, men när de förhörde dig så kom det fram. De sa förtal. Ja, men du har inte sett någon anmälan du har inte sett någon anmälan? Jag har aldrig sett någon anmälan. Ja, men polisen sätter väl inte igång ett gripande och om det inte finns någon form av... Det måste finnas någon anmälan som hon har gjort och det eftersom de sa att datumet för det här förtalet som hon påstår att jag har författat eller gjort eller en ansvarig för startar den 16 september 2017, det vill säga det datumet som det här retweeten av Gang Rape Sweden kommer med frågan, är det möjligt att jobba på Stockholms universitet, undervisning, kommunikation och media och samtidigt stänga ner media och andras åsikter. Så från den dagen till 23 maj 2018, det betyder att hon måste ha gjort en anmälan 23 maj 2018. Men du har inte sett den? Jag har inte sett den. Nej, har du frågat efter den? Vi frågade efter den med advokaten, vi får inte se den. Nej. Men det intressanta här är om det här är förtal, det vill säga privat fall. Varför greps jag på det här sättet? De får inte ta DNA för förtal. Om det är ofredande det stod inte, de sa inte ofredande. Alltså jag får inte veta vad detta handlar om. Nej, det vore väl rimligare om det nu... Du säger ju att du inte haft någon kontakt, men om vi nu säger att det vore förtal så vore det rimligare att de kallade dig till ett förhör och du går dit och de får ställa frågor. Varför inte delge mig på flygplatsen och säga okej, du ska ju till, vi undersöker det här, det finns en annan, du får komma. Istället så griper de mig där. Det som vi fick som svar, advokaten fick som svar, och jag kan skicka den till dig. Är svar från en kvinna som heter Carlson som tydligen är ansvarig för det här på polisen, och hon jobbar på en avdelning av polisen tillsammans med en åklagare som heter Sara Toreskog. De jobbar på en avdelning som heter hatbrott och demokratibrott avdelningen. Vad har mitt fall att göra med hatbrott och demokratifall? Det här är om de har benämnt det som förtal eller om de har benämnt det som ofredande. Vad än de har gjort, vi vet inte vad det är. Varför används resurser från hatbrott och
demokratibrott. Var är demokratibrottet? Var är hatbrottet här? Det finns inget, det som de läste för mig var inte du är anklagad för hatbrott. Nej. Det är inte det. Så varför är det just de som sysslar med det? Varför topsas jag? Det här är det värsta av det hela. Att de utnyttjar att jag sitter här och pratar med dig och alla andra och jag vet inte vad egentligen jag anklagas för. Ja. Och vad som kommer att hända. Vi får ingen insyn. Nej, så är det. Och jag tror att vi måste tyvärr stanna där. Men man kan konstatera att du har blivit gripen under väldigt brutala omständigheter. Du har avslöjat information eller du har bekräftat information om gruppvåldtäkter. Du har blivit angripen av en person som ingår i den här gruppen Jag är här. Och det är uppenbart att den gruppen och den personen har förgreningar in i polisen på ett sådant sätt, eller i rättsväsendet, så att de helt enkelt kan beställa ett gripande av dig som är helt omotiverat. Med tanke på att du finns ju här och kan när som helst ställa upp i ett förhör om du blir kallad. Och du har blivit utsatt för den här behandlingen, men du har inte blivit åtalad. Så det här är fortfarande någonting som hänger i luften och du vet inte status för. Det är ingen, alltså det mest intressanta här är att fullständig mörkning av fakta. Ja, och tyvärr, det här är någonting som jag tror många av oss tittare har svårt att ta till oss, att det kan gå till så här. Men det börjar bli ganska många fall som är upprörande, och vi har tidigare talat om Karl Edin. Åsa Westerberg som är frisör och som vi har träffat tidigare, hon blev gripen i sin lägenhet under mycket brutala omständigheter. Och det tror jag vi kommer komma tillbaka till. Och gemensamt i de här fallen är att det går inte till åtal, utan det verkar som att själva gripandet är bestraffningen för någonting. Och i det här fallet så var detta någonting att man har engagerat sig i frågan kring våldtäkter. Vi gör så att vi lägger upp korrespondens kring det här. Jag tänker på mejl som du fick ut. Du sa att du fick ut flera hundra mejl, och där du då kunde klart och tydligt se att det fanns personer som agerade för att få dig sparkad. Tack för att du ville berätta om de här sakerna. Hoppas att det ordnar upp sig. Tack så mycket för att jag fick vara med och berätta. Tack. Efter att programmet spelades in har vi kontaktat juridisk expertis som säger följande. Det ska vara möjligt att få ut förhörsprotokoll. När Biljana idag frågar efter detta får hon beskedet att inget förhör har hållits, trots att hon hämtades av polis som uppgav att de höll förhör. Förhör ska normalt ske efter kallelse. Om detta inte hörsammas kan polisen hämta till förhör, vilket normalt sker diskret av personal utan uniform och utan att fler än nödvändigt uppmärksammas på hämtningen. Hämtning till förhör bör ske dagtid så att försvarare kan delta. Biljana uppger att hon inte har fått kallelse till förhör och att hämtningen var både våldsam och kränkande. Det är alltså oklart vad gripandet på Arlanda och transporten till Solna egentligen handlade om. Biljana berättade också att transporten skedde med oerhört hög hastighet, och det är något som inte är tillåtet när det inte är en utryckning. Polisanmälan ska gå att få ut. Biljana har inte fått tillgång till någon polisanmälan. Det enda dokument hon har fått är uppgift om förordnande av försvarare, där brottet bland annat uppges vara förtal och ärekränkning. Men det här är brott som inte skulle falla under allmänt åtal utan ska beivras av den förtalade själv. Beskrivningen av misstanken är helt opreciserad och gäller även brott som skulle ha begåtts för mer än 2 år sedan, det vill säga sannolikt utanför preskriptionstiden. Dessutom hänvisas till en sida på Samhällsnytt som publicerats efter gripandet. Man nämner även högerpopulistiska plattformar, något som är ett helt odefinierat begrepp. Vi har bett om kommentarer från personer på universitetet och svaren finns på vår blogg. Vi har även försökt nå Kajsa Klein för en kommentar utan att lyckas. På vår blogg i artikeln från programmet finns också exempel på korrespondensen med befattningshavare på Stockholms universitet.
Om du väljer att kommentera programmet, tänk då på att följa våra kommentarsregler som innebär att alla deltagare i programmet ska respekteras. Så även de personer som är omtalade och andra kommentatorer. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mejl till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår mejllista. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver så att du får alla aviseringar.